Biogas är ju en energiinnehållande molekyl, metan. Och det som är speciellt med den, det är ju att mikroorganismer, när de bryter ner organiskt material, kan omvandla det här organiska materialet till den här energibärande molekylen. På det sättet så betyder det att man kan få ett bränsle, ett drivmedel till exempel, ur en sån process då. Vi gjorde en studie för några år sedan som visar på att det finns en koppling till alla 17 hållbarhetsmål om vi tittar på biogaslösningar i ett globalt perspektiv. Om vi ska lite tydligare fokusera på några så skulle jag vilja kanske ändå fördjupa mig i klimatförändringarna då och hur vi bekämpar dem. Det målet är kanske det allra starkaste området för biogasen då. Inte minst därför att vi då byter ut, vi substituerar, vi ersätter bensin och diesel. Vilket ju är jättebra och ersätter det med ett förnybart drivmedel. Men inte nog med det, utan vi ersätter ju också mineralgödsel som också har en klimatpåverkan i sin produktion. Och vi tillför också organiskt kol till marken när vi tillför den här biogödseln ut till jordbruksmarken. Och som om inte alla de här tre vore nog, så är det också så att en del av de substrat som används i biogasproduktion kanske annars hade hamnat på en soptipp, på en deponi, eller utgörs av gödsel. Och de ligger ju där och pyr ut metan om vi inte tar hand om det. Elektrifiering är önskvärt. Det har en jättestor potential. Men det är ingen quick fix för klimatet, därför att elen är ju beroende av hur det elsystem ser ut som finns. Och är det elsystemet fossilbaserat, så kommer det inte att vara en stor nytta att gå över till det ur klimatsynpunkt. Men jag tror ändå att det finns väldigt stora anledningar att satsa på elektrifiering av transporterna, men räkna med att det kommer att ta längre tid. Och därför behöver vi också alla hållbara, bra biodrivmedel som vi kan producera.